Många gånger är det ju elitseriepremiär. Och i min första video sa jag att vi skulle göra lite en reuse av varje match. Så att nu ska vi göra det. Första matchen är SSK Luleå som går nu på torsdag den 16 september 2010. Och de två spelarna ska hålla koll på är Rico Elenius som kom till SSK förra våren och räddade kvar dem i elitserien. Han var riktigt bra, han är snabb och han är stor. Men han behöver fortfarande träna på sin plockhandske, den är lite seg. Och ja, han är en stor talang. Och sen motståndaren i Luleå är Anders Nilsson, väldigt bra målvakt. Men han körde nästan lika många matcher som Modig i fjol. Så att han har en del rutin. Och det är alltid bra att ha i bagaget så att säga. Han är en modern målvakt och han täcker mycket av målet. Han är stor. Ja, vi har med oss vår målvaktsexpert. Lasse Ulfsson. Vilken målvakt tycker du utmärks mest? Jag tycker att Nilsson är en helt okej målvakt, men Rico han ligger flera nivåer över. Helt ärligt så äger Rico. Ja, jag håller med dig fullständigt. Det är så. Rico är en klassmålvakt. Jag säger inte att Nilsson inte är det, men Rico känns bättre. Skulle jag tippa matchen så skulle jag säga 4-2. Eller vad säger du, Lasse? 5-1 skulle jag säga. Okej. Ja. Det var så bra. Så jag vill visa mig matchen hur det var efter. Ha det bra. Hej då. Ja. Jag heter Lasse. Vi ses.